Kanske är det så att du står inför lite olika beslut i livet, kanske är några stora och några små. Att byta linje på skolan, att byta arbete eller att flytta kanske från hus till lägenhet. Och det är stora beslut som får konsekvenser, inte på något sätt livsavgörande, men visst påverkar det livet. Det här är den andra delen i den enkla vloggen som innehåller några tankar och råd om hur man kan göra för att fatta goda beslut i vårt linje, att göra goda val. Och råden tror jag att du kan använda oavsett om du tror på en gud eller inte. Jag tror att det är goda och sunda råd. Jag tror på en gud som är fullständigt involverad i livet, som önskar vägleda och som vill det bästa för oss alla. Och då är det viktigt för mig att Gud finns med i beslutsprocessen, att jag försöker förstå vad det är han vill, att jag försöker söka i hans vilja och hans längtan. Så därför bäddar jag in hela beslutsprocessen i bön. Hur gör man då? Ja, jag tror att utgångspunkten är viktig, att man vågar vara neutral så att du har friheten att gå åt alla möjliga håll. Det handlar den första vloggen om, se gärna den. Den andra delen skulle jag vilja kalla för förnuftets väg. I vissa situationer så är det ju så självklart vilken väg vi ska gå, vilket beslut som är rätt. Det finns liksom inget tvivel ifrån den neutrala utgångspunkten. Utan det valet jag har, det är det enda att göra. Det känns rätt i hela kroppen, logiskt, förnuftsmässigt och känslomässigt. Och när vi väl känner så någon gång, då får vi vara tacksamma. Det är det som händer Paulus, som beskrivs i Nya testamentet, när han blir bländad av det himmelska ljuset och får höra en röst ifrån Jesus Kristus. Det finns inget tvivel för honom om att hans väg går till Damaskus och han följer den därefter. Dock är det inte alltid så det känns, definitivt inte för mig. Och då kan man klura igenom, finns det några andra goda sätt att hjälpa, att få hjälp? Och det gör det. Ett av dem är i all enkelhet att ta fram papper och penna. Och så börja lista upp vad som är positivt, sätter plus och skriver på den ena sidan av pappret. Och vad som är negativt med besluten du har att göra. Så kan du göra en för varje beslut. Och så ser du vilka positiva sidor väger över och vad väger över som är negativt. Och förhoppningsvis kan du se klarare vilken väg som är bäst för dig att välja. Man får nog acceptera att alla val har positiva och negativa sidor. Det finns inget som är klockrent åt något håll. I alla fall oftast inte. Ett annat sätt man kan göra är att flytta tanken framåt, att du i fantasin landar i summeringen av ditt liv. Dina sista dagar, hur de nu är och var de är och när de är. Och att du därifrån kikar tillbaka på ditt liv och kikar tillbaka på de beslut du har tagit. Vilket beslut önskar du då från det perspektivet att du hade vågat ta? Det kan vara en god hjälp att finna sitt hjärtas längtan och kanske finna mod och ta det beslutet som kanske till och med är rätt. Paulus beskriver att det var som att fjäll föll ifrån hans ögon. Så tror jag det kan bli i det perspektivet. Man kan också tänka sig att man lever in i en högtidsfest där du fyller år, du fyller jämnt. Kanske är det en 80-årsdag, vad det nu må vara. Och vänner och familj har samlats. Och så kommer vi till den där delen av festen där folk vill hålla någon form av tal. Och vad önskar du att de hade sagt om dig? Vad önskar du att de hade sagt om dina val i livet? Det är också ett gott sätt att försöka få reda på vad man önskar och vad man väljer med. Den tredje och sista delen i den här serien om att fatta goda beslut handlar om att lyssna in sin vilja i form av orden frid och ofrid. Allt gott. Free falling, falling. Free, free falling, falling.